gram heroin. Och vad kostar den dosen? Den här dosen kostar 300 spänn. Mm. Teresa Lisemark har köpt och injicerat halva sin morgondos heroin. Hon är en daglig besökare i Oslos sprutrum. Varje dag samlas hon och andra i samma situation för att köpa heroin och sedan injicera under medicinsk kontroll. Här är man ju en människa. Oavsett om man brukar eller inte, det är man ju inte i Sverige. I Sverige är man ju bara en börda. I över 20 år har mottagningen fungerat som kontaktpunkt mellan sjukvården och missbrukarna. Nu utvecklas verksamheten. Sprutrummet kommer snart att byta namn till brukarrummet. För här inne ska man kunna röka sitt heroin i det lilla utrymmet. Vi har en kampanj som heter Switch och få folk till att byta från att injicera till att röka för det är tryggare. Du kan få upplärning i att röka heroin som är mindre skadlig än att injicera heroin. Och det är mycket, mycket mindre överdosfare i förhållande till att röka heroin. Det är väl så att säga möjligt att röka på sig en överdos. I Norge har missbruksvården steg för steg reformerats. Arild Knutsen har i många år kämpat för det han kallar en human vård av beroendesjuka. Norges regering inför nu flera reformer. I Norge så har vi haft länge, i 10 år, haft en debatt om vi bör dela ut heroin. Och det är nog bestämt och det kommer om 1 år. Och det betyder att vi omdanner heroin från dödlig kriminalitetsbefängt narkotika till livräddande medicin. Och det är ganska fantastiskt. Här har antalet dödsfall i heroinöverdoser stadigt minskat under de 10 senaste åren. När medicinskt heroin blir en del av missbruksvården kommer det inte att delas ut via sprut- och rökrum utan ges till patienter som inte svarar på metadon- och subutexbehandling. I centrala Oslo, ett stenkast från paradgatan Karl Johan, vandrar heroinisterna fram och åter i väntan på drogleverans. Överlåtelserna sker öppet på gatan. 29-åriga Teresa Lisemark har kämpat mot beroendet i mer än halva sitt liv. Hon har bott i Oslo i 3 år och nu beviljats en omfattande behandling som ska påbörjas i maj. Jag har brukat heroin sedan jag var 14 år gammal. Och i Sverige så ansåg de inte att jag kvalificerade mig för Subutex eller metadon. Till trots för att jag injicerat i 14 år. Liksom. Är du 28 år nu? Jag blir 29 om några dagar. Det pågår en avstigmatisering och vi går från kriminalisering och det står i regeringserklaringen att ansvaret för narkotikaproblematiken ska överföras från justis och till hälsosektorn. Så vi slutar att se på det som en kriminalitet och ser mer och mer grad på det som en sjukdom. Lena Hallengren är socialminister och gäst här. Martin Kåberg är överläkare på Beroendecentrum Stockholm. Medicinskt ansvarig för sprutbytesprogrammet där. Välkomna båda två. Tack. Martin, tittar på inslaget här. Är det här någonting för oss, den här modellen? Absolut. Jag tycker det låter som Norge närmar sig hur man tänker internationellt. Hur en modern beroendevård ska se ut. Så jag tror att det finns jättemycket att lära från dels vad man nu planerar i Norge men också vad man har gjort i världen i övrigt. Mm. Hur man förändrar synen på missbrukare. Beskriv bara kort hur vår syn har varit och hur den i så fall skulle förändras. Alltså, de som använder droger och framförallt de som är tungt missbruk som injicerar droger det är en väldigt stigmatiserad grupp. Och det kan leda till att man inte vågar söka sjukvård, att man håller sig borta från sjukvården, man är rädd för rättsliga processer. Då blir det konsekvenser av det. Att man kanske inte söker vård i rätt tid. Man riskerar att bli sjuk i sitt missbruk på ett helt annat sätt än om man humaniserar beroendevården, tycker jag. Mm. Det finns ju den här kritiken, Lena. Den känner du ju till. Är det dags för oss att svänga lite åt det hållet som Norge gör och som många andra har gjort? Att se mer på missbrukarna som patienter i behov av vård istället för kriminella? Jag tycker det är viktigt att säga att Sverige gör både och. Det är ju kriminaliserat, det är ju riktigt, men samtidigt så erbjuds ju vård och det är väldigt viktigt tycker jag att man säger att det är både och. Sen tycker jag alltid att vi ska lära ut av andra länder. Det är så som vi arbetar på många politikområden när det gäller vården i övrigt, så det är klart att vi alltid ska titta hur andra länder arbetar. Vi ska lära och använda den kunskap och den forskning som finns. Mm. Vad har du för erfarenhet, Martin, när det gäller sprutbytesprogrammet just när det gäller huruvida man vill söka vård eller inte? Det vi får höra hela tiden är ju att man känner sig extremt välkommen när man kommer till vår verksamhet och att man blir bemött på ett sätt som man inte har
känd tidigare. Och det leder också till att man får en väldigt fin relation med de individerna vi möter och kan jobba med andra saker än bara dela ut sprutor till exempel. Mm. Vad om man skulle vilja sluta? Ja, nej, men då har ju vi möjlighet att länka personer till beroendevården. Vi sitter inte med någon lösning på beroendeproblematiken från sprututbytets sida. Det som jag har identifierat som ett problem dock, det är ju att vi ska lyfta tillbaka personer till en beroendevård som de kanske har trillat ut. Och då har vi inte så mycket att erbjuda och det har inte beroendevården heller. Så jag tror att man måste se över olika behandlingsalternativ och strategier. Och det kan förbättras så att fler personer kan komma in i vård. Mm. Lena, du känner ändå till den kritiken som finns kring hur vi har sett på. Skulle det vara vettigt att öppna upp bredare och fler lösningar? Till exempel det som ju sprututbytesprogrammet är ett exempel på, kan man säga, där man ju accepterar att det finns ett missbruk. Det vill jag säga att det gäller att hela tiden utveckla narkotikapolitiken, att vi tar till oss ny kunskap, ny forskning. Och Martin ger exempel här på sprutbytet till exempel, som har bedrivits under längre tid i vissa landsting. Och där det idag är så att det ska erbjudas i alla landsting i hela landet. Jag tycker det är ett gott exempel på hur vi låter kunskap vägleda oss. Det gäller även metadon, Subutex till exempel, där vi också låter kunskap och forskning leda oss. Mm. Sen är vi ju naturligtvis väldigt följsamma när det gäller internationella riktlinjer, när det gäller WHOs rekommendationer. Så att vi följer väldigt noga. Vi vill inte vara de som prövar, men vi vill gärna vara de som använder de lösningar som visar sig vara mest framgångsrika. Mm. Om det visar sig att det är framgångsrikt att låta, som man gjorde inslaget här, missbrukare röka heroinet inom ramen för vården istället för att spruta det i sig. Är sådana här rökrum aktuella för Sverige då? Det är ingenting som är aktuellt, kan jag säga. Däremot så är det klart att Norge är ett land naturligtvis som vi kommer följa, liksom andra länder med liknande studier och pilotverksamheter. Vad tänker du, Martin, när du säger att det ska bli rökrum? Det här är ju inget nytt. Vi har varit och gjort studiebesök i Danmark där man har haft det här projektet tidigare, Switch. Försökt prata med våra patienter, som vi kallar det, på sprututbytet om det. Det har inte liksom fallit i god jord. Det finns en väldigt stark kultur att injicera och det finns effekter som en del gillar och föredrar när man injicerar mot att röka. Men jag tänker att diskutera injektionsrum, det är en helt annan sak. Mm. Där har vi ju någonting att jobba med när det gäller en överdödlighet som vi har i Sverige som ligger bland de högsta i Europa. Mm. Skulle den göra stor skillnad? Jag tror att en sån funktion med rum där det är under medicinsk övervakning. Det tror jag absolut. Det har inte skett ett enda dödsfall i ett injektionsrum när det gäller opiatdödlighet. Så att det finns ju ingen risk när man startar ett injektionsrum på det sättet. Med den erfarenheten du har, är det ett sånt steg som du skulle vilja se här? Jag skulle gärna se att man implementerar sådana enheter på olika ställen i Sverige. Till exempel i Stockholm kan jag se att det finns en vinst, kanske i Skåne. Men man får inte glömma att det är andra saker man bör diskutera också. Jag håller inte med om att opiatvården är optimal i Sverige. Den är ganska ojämlik när det gäller behandling med buprenorfin och metadon. Och jag tror att man ska jobba mer för att utveckla de programmen så att man kan behålla patienterna i behandling så att de inte trillar ur. Mm. Det kommer påverka dödligheten i allra högsta grad. Ministern har hållit med om det mesta nu. Kan du ge Martin något konkret att ta med sig när det gäller den här utvecklingen? Nej, men jag tror vi både håller med varandra och inte kanske i meningen att Sverige är inte kanske de som har gått först. Vi vill gärna se vilken kunskap, vilken forskning som finns. Men sen är det klart också att vi har inte en optimal vård och beroendevård. Vi kan hela tiden göra mer och vi behöver utveckla den politiken. Och jag tycker att exempel det gäller sprutbyten till exempel. Det var ju en lång resa skulle nog alla säga som varit involverade i det. Men det har ändå varit en resa som har slutat med att alla nu ska erbjuda sprutbyten i alla landsting. Olika vårdinsatser kommer passa olika patienter, olika människor med olika missbruk. Så det är klart att vi behöver fortsätta utveckla beroendevården. Det råder ingen tecken om det. Tack på er för att ni kom hit. Belyste ämnet.